Okej, okay, han somnade. Okej. Hej allihopa, det är Konja här. Vi är i Road to Fame. Och tjejerna håller på och jobbar med sina skills. Eller jag vet inte vad Hazel gör, men April står och gör en video och Hazel ska ner och kolla på värdeprognosen. Så vi följer väl med, Hazel. Jag funderar på någonting, och det är ju verkligen typ så här, tjejerna har jobbat mycket på sin kändisskap, och det är vad den här serien är till för. Men jag tänker ändå att det känns som att de saknar så himla mycket typ i det här sociala livet, så jag tänker att de skulle få liksom att de börjar dejta lite. Så att jag har lärt ner ett mod som typ så här dating app, och jag kommer att tänka att i det här avsnittet ska de få gå på varsin date. Och jag tänker att vi ska kolla att Hazel ska få ett gig eller göra en audition. Så vi ska se. Okej, okay, så oj, hon har rätt många att välja på. Vilda lågor. Okej, okay, så vi gör vilda vågor, så provspelningen börjar på måndag. Okej, okay, så imorgon. Så att okej. Okay. Så jag tänker att vi ska titta om den har kommit in. Sims the dating app. Okej, okay, så vi ska se Hazel. För jag vet inte, eller har någon av dem fått något romantiskt intresse för någon? Jag kommer inte ihåg. Okej, okay, så jag tänker att Hazel, som har väldigt mycket så här romantik och sånt annars, så tänker att hon gör en blind date. Och för henne spelar inte roll om det är tjej eller kille. Så vi gör en blind date. Åh, herregud, tänk om hon får något jättekonstigt. Jag hoppas att det bara blir liksom singlar nu. Så okej, okay, så hon... Okej, det blir bra direkt alltså att de åker på en date. Okej, okay, så hon har fått en date där. Jag tänker att de skulle åka till... vi ska se... gå och ta en kaffe på Starbucks. Som ni vet, om ni har sett det förra avsnittet, eller förra avsnittet, min förra video, där jag började göra, fylla på Oasis Springs med Townies, så som ni såg nu, så har jag ju placerat ut typ Starbucks och sådana andra tomter, för det kändes som att jag hade så himla mycket tomter som jag alltid åkte till samma tomter, och nu vill jag liksom att det skulle bli lite nytt. Okej, okay. Så vi ska se vad vi fick för... Okej, okay, så så jag tänker att vi ska... Okej, okay, kommer hon åka... Okej, okay, gör en artig presentation. Jag hade velat ge henne en makeover, men då kommer vi hamna i hennes hus och sen hamna tillbaka i huset. Okej, okay, så jag tänker att de ändå... Okej, okay, så hon har liksom... Åh, oh, vad spännande, för då har jag aldrig testat det innan. Okej, okay, så de har ändå... Okej, okay, fråga om hon är singel. Det är rätt viktigt att fråga om hon är singel. Och umgås på dejt. Okej, okay, så vi ska se om hon är... singel. Okej, okay, hon är singel. Så jag tänker att vi går in och beställ en espresso. Så, alltså vad roligt ändå att de har typ så här lite mål och sånt. Och alltså häftigt bara kunna göra blindet, och då förhoppningsvis blir det liksom alltid bara att det är singlar. Och jag tänker att vi gör sen, prata om konst. För jag tänker liksom att, jag vet inte, liksom att de kanske kommer få gå på liksom ett par dates innan de skulle träffa någon. Men jag tycker om själva den här idén av att de i alla fall börjar nu ute och liksom försöka kanske vilja hitta någon. Hazel, som hade det här med serieromantik, och fast hon gav upp det för att sitt skådespelare, att hon fick en ny dröm liksom. Kanske skulle vilja hitta någon att stadga sig med. Okej, okay, de vill sitta och prata. Okej, okay, slå jag ner här. Okej, okay, Hazel går visst ner. Så kan vi få kanske sätta er typ här sen. Okej, okay, så hon ska hämta sin espresso. Okej, okay, hon går upp.
Alltså, så då låter vi kanske, kan vi sitta typ så här, sitta och småprata där. Ah, fast det fanns typ så här, man kan åka hit och typ använda sina datorer. Vad finns det? Åh, här uppe, vad mysigt. Kolla, man kan tända brasa. Åh, kolla, DJ-bo. Alltså, vad var det här Starbucks? Sånt här Starbucks som inte jag varit inne i. Okej, okay, så de sitter och pratar lite. Och hej, så skulle behöva gå på toaletten. Jag tycker det är tråkigt dock när man inte kan göra att båda två beställer typ en kaffe, utan att det är bara den man typ så här styr som gör det. Så jag hade velat typ så, visst, man kan ju göra det typ i kafé, man sitter ner och fikar och sådär, men jag tycker om det här, man kan gå och köpa en bakelse, men jag hade velat att man kunde beställa till båda två typ, så man kan göra typ på bar, beställa drinkar. Okej, okay, så gå och ta på toaletten, eller gå ta på toaletten, gå till toaletten och sen så kan du gå och prata med din date som nu har satt sig och tydligen chatta med andra. Ja, ja, jag hoppas att det inte är en dating-sida. Okej, okay, vi satt där. Vi satt här. Men okej. Okay. Så gå och prata med Elin. Och ni kan sätta er typ här istället då. Eftersom någon snodde våra platser. Okej, okay, diskutera intressen. Vart har vi diskutera intressen? Där, ja, det, jag såg det. Jag såg det. Diskutera intressen och... ursäkta, vi ska inte prata med dig. Jag tänker även att så skulle jag typ säga att hon känner liksom att hon är ändå liksom rätt nöjd med att den, även om inte de har samma stil och sådär. Okej, varför har hon två stycken? Visst är hon två stycken? Varför har hon två stycken cappuccino? Okej, okay, då har hon ingen. Okej, okay, hon börjar flirta. Okej, okay, hon verkar flirta tillbaka. Jag vill ändå typ så här låta. Vi ska se om Hazel har någon innan. Okej, okay, just det, Octavia och Thorn. Men det är ju inget hon kommer liksom vilja ha någonting med. Även om att hon vill liksom såklart hitta någon som kanske skulle vara typ kändis och så. Men jag tänker att Hazel ändå skulle fråga efter hennes nummer och kunna tänka sig typ så att träffa henne igen. Jag tänker att senare så kan vi i så fall ge henne makeover. Så att hon liksom passar bättre med Hazel. Och jag tänker att ändå liksom typ så här gör några grimaser. Och kolla, de bytte så här pussar på telefonen. Okej, okay, hon är självsäker. Erkänd attraktion. Och även Ragnings replik. Okej, okay, okay, så det krävs inte så mycket för att få liksom guld date. För det är ändå en blind date. Vad har man liksom? Man kan inte förvänta sig för mycket heller. Och hon är väldigt flörtig. Okej, okay, vi ska se vad de gör efter. Se vad de gör av sig själva. Okej, okay, så hon sitter och småpratar. Kan hon släppa sin dator? Men... okej, okay, så hon släpper i alla fall datorn och går och pratar lite med Hazel. Ah, kolla! Jag tror hon har blivit mycket sötare om hon har fått liksom lite CC. Okej, okay, så okej, okay, de höll precis händer. Okej, okay, så hon vill hålla händer igen. Ah, hon vill ge första kyssen. Ska vi göra det? Jag vet inte om det är tidigt. Hazel har ju dock aldrig tvekat förut. Jag tänker att vi ska försöka första kyssen se. Okej, okay, då fick vi första kyssen. Ah!
Okej, okay, så hon verkar... Okej, okay. Varför ska du gå och småprata med en annan? Berätta en rolig historia. Så tror jag att vi så här, nu har vi liksom verkligen fått guld blindet. Okej, okay, då ska vi gå upp till övervåningen. Ja. Ah. Liksom här, kolla liksom hur mysigt det är. Här ska, liksom, kan man tända en brasa. Och man kan spela spel. Okej, okay, okay, de går ut här. Wow. Okej. Okay. Och tänk så att vi kan göra spela arcade-spel med Elin. Var det därför de liksom gick hit kanske? För att de ville liksom typ spela spelet tillsammans. Jag tycker det blir en lyckad blind date för Hazel. Jag hoppas att April får samma tur. Tänk om hon får jätteotur med dem. Alltså hon har druckit upp sin cappuccino än. Åh, kolla! Den flörtar! De verkligen så här, verkar ha intresset för varandra. Okej, så hon börjar spela redan och Hazel skulle väl dricka upp. Kommer du ihåg när Hazel och fläckfritt rykte? Hazel är positiv, ledstyr samhället. När hon passerar andra simmar lockar fram en vinkning och ett leende eftersom alla blir lyckliga i sin närvaro. Vänner är mer förlåtande om hon trampar i klaveret och inte för snabba med att döma henne. Slutligen har Hazel blivit tillräckligt trovärdig för att anordna sina egna välgörenhetsfester, samla andra idealister och roligt medan de samlar in bidrag till utmärkta sakfrågor. Okej! Okay. Ja, de blev goda vänner. Kolla, de verkar så här roligt tillsammans. Ja. Tänk om Hazel precis har mött sin typ så här framtida flickvän. Tänk om det Elin, med utan en liten makeover, skulle vara liksom the one för Hazel. Eller få i alla fall Hazel att bli, få in de här tankarna med att hålla sig till en. Ja, jag kan inte verkligen tänka mig det. Och jag verkar jättesur för att Hazel verkar vinna. Okej, okay, så simdate är avslutad. Så jag tänker att Hazel skulle ta ett foto med Elin. Och liksom, just hon har inte fått makeover. Men jag tänker ändå liksom att... de kan ändå ta en bild tillsammans liksom. Okej, okay, så hon går upp igen och alltså hon är jätteflörtig. Jag tänker att vi nu skulle vi kanske göra det innan. Vi ger henne en makeover nu. Okej, så vi ska se hur hon blir med lite defaults och liksom annat hår och sånt. Okej, så vi ska se här. Okej, vi blev inte i cats. Okej, vi kan ändra ögonbryn, men vi kan inte ändra defaults. I love. För de här ögonbrynen var inte det bästa på henne. De är väldigt fina. Alltså jag tänker att alltså de där ögonbrynen är inte så fina. Okej, okay, så vi går in här och alltså hon är söt. Ah, kolla. Men så jag kan tänka mig att hon skulle typ så här typ ha rött hår. Okej, okay, kanske inte ha. Skulle hon ha några andra ögonbryn kanske? Har vi någon som passar bättre med färg? Typ de där och sen så sätter vi lite smink på. Jag har gett Elin en liten makeover. Och kolla vad söt hon är. Jag tänker att hon så här, sätter hon en kyss typ på handen. Alltså kolla! Och nu tänker jag att vi skulle ta ett foto med Elin. Så jag kan verkligen tänka mig hon och Hazel liksom bli
någonting seriöst. Okej, okay, hej hej. Okej, okay, vi bara går igenom Hazel. Okej. Okay. Och kolla på dem. Det här ska upp på Hazels vägg i alla fall. Okej, så Hazel har liksom fått en liten fling. Så jag tänker att vi låter Hazel åka hem. Kolla, hon verkar liksom glad. Fantastisk dejt på grund av Simda dejt. Wow, den här dejten var grym. Jag hade väldigt kul och min dejt var så underbar. Jag tror det här kan börja på något seriöst. Det var precis vad jag kände, Hazel, att du skulle ticka. Så... alltså, wow. Alltså, det här är ju en så rolig grej ändå med just med Sims Adapt. Simda-appen kanske heter det, Simda-appen just, okej okay. Det är någonting med hennes klänning tror jag det är, som jag inte vet vad det handlar om, men så vi struntar i det där. Vi tittar inte på det där längre, okej okay. Just det här med att du bara kan liksom gå och hitta någon som är singel, än att du ska liksom göra simmar eller så gå ut och hitta någon som frågar runt, utan att så tycker jag verkligen typ så att det är en, som sagt, en rolig grej. Eftersom att jag märker på mina simmar att de blir ofta, de får inte så mycket typ kärleksliv förutom typ så här när jag verkligen så här, nu tycker jag att någon ska skaffa det. Men jag tänker att det är en rolig grej, typ, ah men det är fredag kväll, vi ska göra någonting, ah men jag går ju på en blind date. Så kanske att det blir någonting. Hazel hade väl tur att hon fick intresset för att det blev något riktigt bra. Men det betyder ju inte att det kanske blir det för allihopa. Okej, okay, så jag tänker att vi ska hitta vart April är. Var är April? Okej, okay, hon sitter här. Jag missar henne. Så jag tänker att du går upp, frågar henne om kärlekslivet och sen så dela känslomässig börda och vi ska se, finns det någon typ så här där hon kan liksom typ så här berätta. Skvallra. Skvallra lite med, jag gick på en blind date och jag fick liksom verkligen typ så här, hitta en tjej som jag verkligen typ så här, är intresserad av. Du borde också testa det. Och jag vet April, du alltid ska vara så himla liksom typ så här vuxen och allting, men du måste ha lite kul ibland, så jag tycker att det här vore något bra för dig. Och April blir okej, okay, jag kan väl liksom testa, men ha inte några förväntningar liksom. Okej, okay, vi behöver åka till veterinären med kissekatten. Men Hazel ger lite uppmärksamhet och så tänker jag att vi direkt faktiskt ska låta April också gå på en dejt. Okej. Men jag vet inte, ska vi ha en blind date här? Okej, vi tar April och en blind date. Så båda tjejerna får varsin blind date, så vi får se hur det blir för April. Jag kommer inte ihåg heller om April har någon... vi tar en manlig blind date. Okej, okay, så man kan ta ut så engångsligg och hookups och allt sånt där. Har hon... hon har ingen som hon har någon känns, så här kärleksliv med, okej. Okay. Så vi ska se vem April får träffa. Okej. Okay. Okej, okay, jag hoppas att han är singel. Okej, okay, så vi åker till Oasis Springs, som ni ser här. Så alla nya grejer, eller kolla familjerna. Okej, okay, vi kunde inte se familjerna nu. Jag vill åka till Pops, den som jag pratade, ni som såg förra videon. Så vi pratade om det, om Riverdales Pops som de har, liksom milkshake-stället med burgar och sånt där. Och jag tyckte det var så såg jag detta som var tunga att placera ute. Jag tycker det är så himla rolig idé att, att någon har gjort detta. Så jag bara, ah, jag måste ha den. Okej, okay, de är framme och April, kan du liksom ta på något lite finare? Okej, okay, ta på dina sommarkläder och artig presentation. Okej, okay, så här har vi Salim Ben Ali. Och fråga honom först och främst om han är singel. Alltså han såg bra ut. Okej, okay, han är singel.
och prata om en ny app och berätta liksom, ah, men jag jobbar med att göra appar och mobilspel, och fråga sen vad han, om hans karriär. Och han är bloggare på Valrosens böcker. Okej. Okay. Så vi går in och ber om, och jag vill att han ska ha ett booth, säger du så. Så vi ber om det bordet. Kolla här. Dock känns det inte som att det är exakt likadant. Och för här känns det som att det saknas soffa och därmed. Men jag vet inte. Men det var liknande. Okej. Okay. Jag vet att ni kanske vill prata med varandra, men vi kanske går in och gör det. Alltså han måste ju bli imponerad för att alltså, April har alltså, är ändå typ så snart trestjärnig. Så att han borde ju bli imponerad. Bara, wow, alltså typ så här, jag känner igen dig. Och att liksom att du bara, du är rätt känd. Alltså Hayes, eller April som är knappt tränad. Jag fattar inte hur hon får en sån slim kropp liksom. Okej, okay, så hon sätter sig här och så pratar lite med Salim. Ber om ett litet lån. Åh, pinsamt. Typ frågans dag har varit. Beställ åt bordet. Och vi ska även fråga om hans intressen. Okej, okay, vi beställer för. Och jag vill att det är typ så här, för, alltså det är ju sånt milkshake ställe, så jag vill att de ska ha typ root beer. Och jag tänker att kan jag få se vem som är vem? Jag tänker båda två tar vegoburgare. Liksom att jag kanske inte är vegetarian, men han typ så här, om jag äter det som du äter. Och vi, som sagt, vi ska fråga om hans intressen. Jag missar alltid att se vart fråga om intressen är. Diskutera intressen. Okej, okay, så de satte sig typ i baren. Okej, okay, så man kan beställa drinkar här. Bad vi inte om det här bordet? Men ändå sitter de här. Ah, ja. Men kan ni inte sätta er... Okej, okay, så han går till fall tillbaka och tillbaka och sätter sig. Så kan du också sätta dig, April. Jag tänker dock att April kommer inte vara lika fram typ som Hazel var, utan att hon kommer liksom, hon vill ju verkligen mer typ lära känna en person innan hon skulle liksom göra någonting. Hazel är med typ såhär, hon skulle kunna hoppa i säng i första dagen. Men April är verkligen sådär, jag vill veta vad han jobbar med, vad intressena är. Typ hon ser att han har en tatuering, liksom hur kom det sig att du gjorde en tatuering. Så att hon är lite mer grown up. Pratar lite om matlagning. Säger att jag tycker om att laga mat, men jag har liksom inte haft någon att laga mat till så, utan jag skulle jättegärna laga mer mat. Hon berättar kanske en dramatisk historia, typ hon har ändå haft liksom det här företaget och berättar liksom bara, ah, men någon liksom dramatisk historia om det. Vi ska se, jag ska låta dem liksom ändå prata lite själva, se hur det blir. Skulle de vilja flirta och så, så hade jag ju såklart låtit dem, alltså så. Men jag vill inte tvinga fram någonting här heller. Men jag vet inte, det känns ändå som att, alltså båda två fick sådana bra dates. Det var ingen som typ var helt kaos. Vad har han fått reda på? Okay, han är en bokmal och han liksom skriver böcker. Han är också typ såhär då som jobbar mycket. Okej, okay, han bara byter kläder. Helt random, byter kläder. Nej, men han är ju ändå också sån här typ som då skulle jobba mycket hemifrån, men ändå som då skulle ha mycket tid för sig själv. Typ att han kanske är sån där som
åker ut skogen och bara sitter i en stuga och skriver böcker och såna grejer. Och Hazel är mycket sitter vid sin dator och spelar in videor och sånt. Så att båda två skulle ju ha sina drivande grejer. Okej, så April går liksom på toan. Och jag tänker att när hon har gått på toaletten så skulle hon kunna skicka typ ett sms till Hazel och säga ett glatt sms och bara, alltså han verkar verkligen trevlig. Jag tänker att vi beställer lite efterrätt till dem. Och jag funderar på att typ säga hej så ändå skulle ställa våga fråga typ så här, men hur kommer det sig att du är singel? Och se vad han liksom säger. Och han kanske säger bara, men jag fokuserar så mycket på min typ så här, karriär att jag liksom vill skriva böcker, så jag har liksom inte hittat någon som har förståelsen för det här med liksom att att just att jag behöver sitta mycket själv och ägna mycket tid åt detta. Och Hazel förstår ju verkligen detta. Så jag tänker att hon skulle... vi ska se. Vi ger dem... kanske ta typ en kaffe. Och... tänker att Hazel kanske har en äppelpaj. Och han skulle typ ta... kaka med chokladbitar. Nej, så Hazel förstår ju verkligen... April! Varför säger Hazel? April förstår ju verkligen detta. Så hon säger typ så här, men jag skulle gärna ta ditt nummer så skulle vi kunna träffas någon mer gång om du skulle vilja. Men bara om du vill. Okej, de blir precis goda vänner. Okej, så de har fått lite romantik nu för att jag då valde liksom att göra som har romantiskt intresse. Åh, kan vi sätta på typ så här musik här? Sätt på lite... åh, lite romans! Okej, okay. April, sluta sitta med din telefon. Okej, okay, så han har ett djupt samtal. Åh, kolla det vill då, men jag gjorde det inte åt all. Okej, okay, kolla, han är imponerad med tv-spelsfärdighet. Eller hon kanske gjorde det. Okej, okay, så de ökar kärlek av sig själva. De verkar gilla varandra. Alltså hon är väldigt självsäker. Åh, kolla! Åh, flörta med henne. Åh, kolla, hon ska imponera med tv-spelsfärdigheter. Alltså, jag är väldigt duktig på tv-spel. Alltså, jag har alltid varit det. Jag vet att det kanske låter nördigt och så, men jag har ju gjort en karriär av det, helt enkelt, liksom. Åh, kolla, dejten är avslutad. Jag tänker att de ändå typ så fortsätter sitta kvar, typ. För att jag tänker att de har typ en viss tid som blindet ska pågå för att man typ inte ska behöva sitta kvar. Men jag tänker att de ändå, de har ju beställt efterrätten och kanske liksom vill sitta och fortsätta umgås och så. Okej, så nu går vi efterrätten. Oj, oj. Okej. Ja, det var våran efterrätt här. Ja. Kolla, de har djupt samtal. Jag blir ändå glad för typ April och Hazel skull att de så här har hittat varsina som de har liksom typ sig intressen för. För att jag tycker att det är liksom där de har liksom saknas i deras liv. Alltså de är ju fortfarande unga, bara två. Men att det är liksom ändå dags att de typ så hittar någon. Sen så vet man inte om det kommer fungera i längden och så, men alla behöver ändå någon. Alltså hon tar upp telefonen hela tiden. Okej, okay, han somnade. Okej. Okay. Okej, han ska sitta och sova. Awkward. Jag vet inte vad... Hon bara sitter där och bara... Jaha, ja. Nej, men... jag uppdaterar väl min status då.
liksom uppdatera sina och bara säga hej, jag gör väl något annat så länge. Och liksom kanske tipsar om det här stället. Bara, det här stället ändå borde alla liksom checka ut. Okej, han är vaken. så jag tänker ändå liksom... Okej, jag vet inte vad hon gör nu. Okej, hon ska gå och kolla tidslinjen. Okej, så sätt dig och kanske... berätta skämt om tekniker, typ alltså vi hade en tekniker i vår i min liksom i förra företag och liksom berätta liksom en rolig historia. Okej, så han går iväg nu. Okej, alltså efter att den verkar aldrig komma ut och hon börjar, April börjar bli jättetrött. Och de är typ bara sitter där och inte pratar. Jag tänker att vi nästan så här avslutar notan och liksom åker hem, för det blir typ nästan awkward. Så jag tänker att April åker hem så att hon får lägga. Okej, klockan 4 på morgonen. Det är så jätteljust ut här inne. Det är därför jag inte liksom visst, klockan 4 på morgonen. Okej, så tur det. Hejs, eller April. Det är många gånger jag har sagt fel namn. Vad skulle jag säga? Alltså, tur att hon är van vid att sitta uppe på nätterna. Eftersom att det nu blev en sen dejt. Okej, så April är vaken. Eller vaken, hon är hemma. Och du kan gå in och lägga sig. Och Hazel är vaken. Hazel, gå och lägg dig också. Så gå och lägg er. Och sen så får ni kanske liksom typ chitchatta lite på morgonen. Alltså, vi måste åka med katten till veterinären. Hazel, kan du... Okej, han går runt och spyr. Jag vet att det är egentligen Aprils katt. Men jag tänker att April ändå typ ställer upp och gör det. Som Hazel... April, kom precis hem! Okej, så vi åker till veterinären med kissekatten. Vart har vi en veterinär, tror jag. Vi lär ju ha den i Brinton Bay. Jajamän. Okej, så Hazel är framme och... Och kolla, jag precis lagt ner den. Wow, kolla! Kolla, vad häftigt! Okej, så vi checkar in Kuro för att bota sjukdom. Kolla vad häftigt, det ser verkligen ut som att man kan köpa typ mat och köpa husdjursföremål sen också. Okej, det är rea dag. Vad innebär det? Det innebär att shoppingrabatt i byggläget. Okej, jag tror dock inte de behöver köpa någonting, men bra att veta. och jag tänker att du är liksom att det... Hazel även skulle skicka typ ett sms till typ Elin. Liksom få lite kontakt. Okej. Okay. Det är ljudet om att när de står och spyr. Det är inte trevligt. Okej, okay, Kuro är botad. Och jag tänker att vi avslutar den här delen här. Så tjejerna fick varsin bra blind date. Wow, det där, det är något CC som alltid inte fungerar för mig. Men, och som har fått sin liksom så här lite kärleksliv. Och Kuro blev botad från sin lilla sjukdom. Så tack för att ni tittade. Så glöm inte att likea och subscribe. Så ses vi nästa gång. Hej då!